Jag funderade lite grann på vad jag ska hitta på nu. Men jag tänkte nog att jag måste ha en restaurang här. Eller jag måste ha någonting så att besökarna inte blir hungriga. Och jag tror att jag tar en restaurang den här gången. Vi tar en vanlig restaurang. Så. Placerar den där. Men då om jag makar på den där lite grann. Ska vi stoppa in en toalett här. Det blir grymt. Fantastiskt. Om man ska ta ett nytt djur här. Eller om man ska... Jag vet inte vad jag vill göra med väggarna. Om jag tycker det är bra att ha djur längs med väggarna eller ifall jag hellre djur mot mitten. För då har jag lite mer frihet med formen på inhägnaderna. Så man kan ha lite mjukare så här. Så det kanske är bättre att ha en vägg eller liksom en gång här ute och låta den slingra lite grann hela vägen. Kanske passar bättre. Mm. För då kan jag göra så att jag tar en sådan här på vägen. Egentligen kan jag ta en blåvalstunnel men jag har inte låst upp den än. Om jag tar den här så kan jag liksom leda ut folk utan att det blir en så lång transportsträcka med ingenting. Jag gör nog det. Jag kan liksom gå runt så här då, tror jag. Så kan jag ta ett litet djur här på insidan. Typ som en ökenräv eller någonting sånt. Så sätter jag ett träd här så att man inte tänker på de här fula bakdelarna av... Jag kan inte nå. Som hade tänkt på de fula bakdelarna av byggnaderna. Om vi tar något litet djur här. Bäver kanske. Eller nej. Dront? Nej, jag vill inte ha det. Ja visst, den här är ju inte... Kattbjörn! Ja, gud vilken bra idé. Eller koala. Ja, koala har ju tempererad skog och det har ju inga djur igen, så det tar vi. Koala blir jättebra. Hur gör jag med koalorna, må tro? Ska jag få upp ett bra staket? Men jag tror att jag gör så här. Som jag har gjort med sekreterarfåglarna till exempel. I alla fall på den här sidan. Så kan vi ha glas på andra sidan. Så, sen behöver det inte vara någonting där nere. Så får de ha lite lugn och ro. Jag är snäll mot mina djur. Vilken ljus buske. I alla fall, de här bor i Australien. Så de vill ha eukalyptus. Det ska de förstås få. Men de får lite andra träd också. Dock ska de först få en sån där.
Sen ska vi ha upphöjda foderskålar. Vi ska ha foderskålar på marken. Jag flyttar på den där ett snäpp så att det ser lite mer naturligt ut. Jag tror att vi tar lite vatten. Så. Då tar vi en medelstor sten där, för jag tycker de har stenar vid vatten. Det är snyggt tycker jag. Vi har lite olika växter. Leksaker, vill inte ha några, bara ett klätter, vad nu heter, klättertorn. Utkikspost. Utkikspost är en cirka 3 meter hög påle med en plattform högst upp. Gud vad kul. Vi kör på där. Vi tar en liten kolahane och vi kan ta 2 honor faktiskt. Och det är så pass stor inhägnad. Och det farliga med att ha flera honor är att de kan föröka sig som jag vet inte vad. Men ändå. Tar vi en sån. Vi sätter en sån där. Gud vad bra. Det känns som att det blir riktigt bra faktiskt. Använder folk bankomaten? Ingen använder den än. De andra då? Använder av 0 användare. 0. Hopp. De brukar alltid klaga över att jag har ont om bankomater. Det är en bra vinst. Den här då? Också... Nej, det är samma. Helt okej vinst. Ponyridningen då? Helt åt skogen. Men det är helt tomt här nere nu. Jag måste locka in lite mer folk. De är inte hungriga mer här nere. Jag måste ha fler djur här. Om jag går ner här. Frågan är vad jag skulle vilja ha för djur. Men nordingskog kanske är bra att ha. Jag är lite taggad på vargar, men det är något fel med kodningen så att besökarna tror att de blir attackerade hela tiden. Det är jättejobbigt. Älgarna är nice. Men jag är inte så taggad på en älg. Grizzlybjörn kanske är bättre. Tror det. Det blir lagom stort. Jag kastar in de 2 direkt faktiskt. Och vad synd att båda blir mörka. Han är i alla fall lite större än vad hon är. Det ska jag pausa en sekund. Så ska jag bara kasta in deras biotop så att de inte blir för ledsna. Så, nu är de glada. Jag ska nog ha lite större vatten åt de här för att björnar kan inte gå och simma.
så har de en liten möjlighet att röra på sig i alla fall. Då får de en grotta här. Och de får ett stort fodertråg med vatten. De får en tröstock med honung. Insekter, fisk, kött, bär. Jag tycker om att kasta ut mycket mat. Glada nallar. Så tar vi... Stenarna är så fula. Åh, det är bra. Global prestation. Djur från Nordamerika, Australien, Asien och Afrika. Vi kastar upp en boll. Det var såna där. Sen behöver de inte mer så, tycker jag. Nu tycker de här träden är dö-coola. Lite härliga växter. Så, vi ska ha en besökare tänkte jag säga. Vi ska ha en djurskötare. Grymt. Och självklart så kan jag inte ha låga staket till grizzlybjörnar, det funkar inte. Så vi tar vanliga sådana här. Så måste jag ha donationslådor. Jag funderar på att bara gå och typ kidnappa besökare runt om och tvinga dem att komma hit. Vi ska ha en bänk här också. Vi ska så här också. Här inne kan vi ta en sån här. Vad ska jag ha den då? Flytta på bären. Här. Fantastiskt. Jättebra ut. Det ser lite ont om växter på marken dock. Alltså det här är ju grymt. Grymt bra. Kika här borta. Funderar på om det blir bättre att ta bort de här träräckorna. Jag ska ta bort den här fossilen. Okej, varför kan de inte nå utbildningscentret? Vad är problemet? Har jag en paleontolog i närheten? Varför markerar en fossil där ute för? Vi kan nog ställa en till, varför att? Eller, vi tar med oss dig. Kom här lilla paleontologen. Så vart ska jag någonstans? Där. Ska lära besökarna saker om fossil. Kommer du fram till den här nu då? Du går åt fel håll. De är inte alltid så kloka de här.
konstigt att du kom ju fram. Gå fram och prata högt. Jag säger inte så mycket. Lite tystlåten. Det kanske blir bättre här då. Då jag fyllt ut med fler grejer här. Jag vet inte. Jag kan kolla på mina donationer. Nej, vad kollar man då någonstans? Där. Mina koalor har inte varit här så länge så det gör ingenting att de inte har fått in så mycket pengar för sig. Men sekreterarfåglarna har gått bra för. Kängurorna förstås som varit här längst. Ser bra ut. Väldigt mycket för gorillan jämfört med okapin, men det beror ju på att för att gorillan är mycket mer utrotningshotad. Det är därför. Känns som att det här var en bra inhägnad. Jag älskar vattenfallet. Bra! Nej, men då bryter vi här. Och i nästa avsnitt ska jag fortsätta att utöka min amazing djurpark.